Hello everyone, this video is a collaboration with Kurzgesagt and will thus be a bit different. In preparation for the upcoming European election, a number of European YouTubers will upload this video in one of the 24 official languages of the European Union. Seeing as I'm from Sweden, Kurzgesagt asked me to narrate their video in Swedish, which I am more than happy to do. English subtitles will of course be available, but if you prefer dub over sub, you can head over to Kurzgesagt's channel. Without further ado, here's the video. Att vara medborgare i den Europeiska unionen innebär att många aspekter av våra liv regleras av en underlig entitet. Det kan kännas som om en väldig byråkrati fattar beslut rakt över våra huvuden. Många européer tror att deras röst i EU-valet inte har någon betydelse och att EU är odemokratiskt. Hur demokratiskt är faktiskt EU och åstadkommer din röst egentligen någonting? I demokratiska stater bygger den offentliga politiken på folkets vilja. Men folket är inte en sammanhängande helhet. Många olika grupper kämpar för inflytande och befogenhet att upprätta lagar och regler som gynnar just dem. I en funktionell demokrati finns det kontrollmekanismer som är tänkt att skapa en rättvis miljö där dessa maktkamper kan bekämpas. Mandatperioder hindrar fraktioner från att dominera allt för mycket. Men allt detta upphör vid våra gränser. Internationell politik är inte demokratisk utan anarkistisk. Det finns ingen central myndighet mäktig nog att säkerställa rättvisa eller verkställa lagar, så den enda lagen är tyrannisk makt och anarki. Så under större delen av mänsklig historia har mäktiga länder tagit vad de vill ha från andra, antingen genom utpressning eller våld. Efter andra världskriget grundades Förenta Nationerna för att överkomma den anarki genom att fastställa regler om hur länder borde uppföra sig. Men eftersom FN är nästintill maktlös och dess medlemmar ofta har motsatta intressen är det inte ovanligt att det artigt ignoreras. EU är en konstruktion som försöker ha regler och lagar för sina medlemsländer som faktiskt kan verkställas, eftersom EU-domstolen är kapabel att fatta bindande beslut. EU grundades ursprungligen för att säkerställa fred mellan europeiska länder och välfärd för kontinenten. Men det är också ett försök av medlemmarna att erhålla internationell makt. Det är som en superstat som strävar efter att vara demokratisk och att bli legitimerad av alla sina medborgare. För att uppnå detta måste det lösa problemet där olika aktörer vill olika saker. Nu är det bara så att medlemmarna är länder med väldigt olika prioriteringar. Så hur fungerar detta? Eftersom EU är löjligt komplicerat och politiker är värre än forskare på att namnge saker och ting kommer vi att förenkla något enormt och utelämna många detaljer. Du finner ytterligare information i vårt källdokument. Okej, om du vill skapa en demokratisk union som består av självständiga nationer har du två alternativ. 1. Låt alla rösta för nationella politiker som sedan gemensamt fattar beslut för unionen. Eller 2. Låt alla medborgare rösta direkt för en självständig institution som kan fatta bindande beslut. Båda alternativen har för- och nackdelar och EU landade till sist på en blandning utav båda två. Nästan till EU-domstolen finns det 4 huvudinstitutioner som vi kommer prata om idag. Europeiska rådet som består av medlemsländernas regerings- eller statschefer. Europeiska unionens råd med ministrar från medlemsländerna. Den tredje är Europeiska kommissionen som i praktiken är regeringen i EU med en kommissionär från varje medlemsland. Och slutligen har vi Europaparlamentet. Parlamentet är den enda delen av EU som väljs direkt utav er, kära medborgare, i de europeiska valen. I princip härstammar alla EU-institutioner från din direkta eller indirekta röst, oavsett om det är på nationell eller EU-nivå. Men vissa gör mer än andra. Till exempel, du röstar för din nationella representant och bidrar där till att bilda en nationell regering vars statschef har en plats i det Europeiska rådet. Dessa ledare väljer presidenten för EU-kommissionen och dess kommissionsledamöter som i slutändan bekräftas av EU-parlamentet. Så det här är en typ av indirekt demokrati. Du röstade inte för kommissionen men du röstade för de personer som utsåg, bekräftade och bevakade dem. Så i själva verket är 2,5 av de 4 huvudinstitutionerna i den Europeiska unionen beroende på medlemsstaternas regeringar. Men eftersom du som medborgare endast kan rösta direkt för Europaparlamentet återstår frågan: hur mäktigt är det? Hur mycket inflytande har din röst? Europaparlamentet började med väldigt lite inflytande men har blivit mer och mer mäktigt under de senaste 2 årtiondena.
Idag ansvarar det för godkännandet av nya lagar som kan vara bindande för medlemsländerna. Det röstar också om hur EUs budget spenderas och framförallt om internationella föredrag. Allt detta gör Europaparlamentet väldigt mäktigt och därmed din röst väldigt inflytelserik, även på internationell nivå. Jämfört med de nationella parlamenten saknas dock fortfarande en viktig befogenhet. EU-parlamentet kan inte officiellt föreslå nya lagar, vilket ofta anses vara kärnan i argumentet om att EU inte är tillräckligt demokratiskt och att större inflytande borde ges till Europaparlamentet. Just nu är det medlemsstaternas regeringar som huvudsakligen kontrollerar den Europeiska unionen. Att öka parlamentets makt innebär att EU som helhet skulle bli mer demokratiskt, men det skulle också minska medlemsstaternas makt. Vilket tillvägagångssätt som är bättre är inte helt klart. I slutändan är det upp till medlemsstaterna och oss medborgare att avgöra hur unionen borde utvecklas. Okej, så kan vi dra en slutsats från det här. EU är i sin helhet mindre demokratiskt än större delen av dess medlemsstater, men det är demokratiskt. Om du inte samtycker med det beslut som fattas när det gäller upphovsrätt till exempel, kan du leta upp vad dina representanter röstade på och rösta ut dem. Kampen för att göra det mer demokratiskt är starkt kopplad till vem som har makt över vad. EU fortsätter att förändras. Du, kära medborgare, röstar inte bara på den nuvarande politiken utan också på hur systemet kommer att se ut i framtiden. Det finns många partier och politiker som har lovat att stärka EU-parlamentet och därmed din röst. Många andra vill behålla eller till och med försvaga det nuvarande systemet. Det är upp till dig att avgöra vad som är bäst för unionens framtid. Vem du röstar på här hemma är för närvarande lika viktigt för EU, eftersom dessa människor är de som har störst inflytande i den Europeiska unionen just nu.